Då ska jag bestämma S' 1,2 när S av R är det här. Så jag bestämmer först derivatans funktion. Så S, vi ska se om vi får till det här. S' R, sådär. Derivatan på kosinus är minus sinus. Så det blir minus 3,2 sinus för R plus. Den här trean kommer ner före, så det blir 0,9 R upphöjt till 2 då. Sedan då var ju frågan S 1,2 lika med minus 3,2 sinus 1,2 plus 0,9 multiplicerat med 1,2 upphöjt till 2. Och så sen så räknar vi det här på miniräknare. Och nu eftersom att vi har deriverat en kosinusfunktion så har vi fått sinus. Så vinkelmåttet måste vara i radianer. Så innan jag räknar så ser jag att miniräknaren är inställd i radianer. Och sen är det bara att slå minus 3,2 sinus 1,2 plus 0,9 gånger 1,2 upphöjt till 2. Sådär, så minus 1,6865. Och så tittar vi på hur många värdesiffror. Ja, jag har i alla fall då en värdesiffra där, två värdesiffror där. Men vi låter det här vara två värdesiffror, så vi gör det till en decimal här. Så det här blir ungefär detsamma som minus 1,7. Så svar S' 1,2 är minus 1,7.